vara dags att vara seriösa. Då är vi redan framme vid avsnitt 8 av 10. Så att det är 3 uppdrag kvar inklusive detta. Vi är fortfarande kvar i Hurghada. Vi är fortfarande, nu är det inte dag 6 längre, utan då har vi hoppat över till dag 7, morgon på dag 7. Våra trupper står fortfarande här nere vid strax innan flygplatsen som ligger här vid Objective Jackpot. Och vår uppgift idag är att förbekämpa området Jackpot med guidade bomber. Så vi är Harriers. Vi har Dog, Jump och Vegas. Och då har vi Dog ska bekämpa pansarfordon, typ stridsvagnar och stridsfordon. Så att försök hitta de tyngst bepansrade fordonen först och sen de lättare för att underlätta då för Marine Corps-trupperna som kommer att dyka upp senare. Vi tror att spionera lite på Invisibles, eller Invincibles Harriers via flygplanen. Gör de något roligt då? Nej, de bara står där. Nu rör sig någon på sig. Jag får se lite på... Eidan är redo. Tre är redo. Men, ja. Caution. One airborne. Three airborne. Nu har vi också hittat ett mål. Jag har hittat en rör med mål. Jag tror jag såg något stridsfordon eller en stridsvagn bakom en av flygplanspunkterna. Kvitteras jag ungefär vid ön, men är du närmare kan du gå in och ta det som du vet inte. Jag tror Shure låg väl bäst till kanske. Shure har inte visuellt på något mål, men kan gå in på annan persons mål om ni begär det. Biscuit, gå in du, så går jag in efter dig. Det betyder att jag går in och jag behöver övning för tillfället. Notera att det är moln över målområdet. Jag repeterar, moln över målområdet. Chorus Light har fällt sina bomber och sitter nu och lojtsar. Det betyder jag. Attention, alla flights. Intel från Mother. Det har dykt upp ett gäng med drönare som behöver omedelbart förstöras innan de kommer för nära kusten.
Jag vill att alla Hornet Flights och Harrier Flights avbryter sina ordinarie jobb och åker mot dem. Pickel. Dog 3 kvitterar, kan du ge mig en heading mot målet? Generell heading för... Generell heading är 272. 67-80 ska bort. Dog kvitterar, 272. Det här gäller även alla andra flights, även Mick Horus flight och Vegas och... Det är inte bara en, med många. Dog 3 till Stril, vilken höjd befinner sig målen på? Jag tar sig mål för min del. De är på 544 fot. Det är bra att folk håller inne med skotten så att man inte skjuter ner den här innan, okej? Mother från Hornet, har du möjligtvis någon höjd på terrängen där vi ska bomba? Stanna nu. Eller om Airbix kommer ihåg, elevation. Ja, det är en Harrier som smör precis framför mig. Jag vet inte elevation, den information jag har fått är 544 fot, kan det vara den siffran? Airfix? Frågetecken. Ja, det är den siffran. Jag har visuellt på detonationer framför mig, men det är ingenting som ser ut som drönare. Chester, uppfattade du det? 544. Där, jag tror jag har fler kontakter. Jajamän. Jag undersöker. Jag vet inte, spike här. Spike mission. Body spike. Två 29 år visuellt, jag tror jag har fler drönare. Jag tror jag har drönare visuellt kring klockan 12. Jag går in. Det ser ut som ett tåg då. Visuellt bekräftat. Shahid drönade. Eyland nedskjuten. Skjut ut mig. Jag sköt visst ner Eyland av misstag. De dog i formation så jag trodde de var drönare. Mother från Chester, hur ser det ut med drönare från vårt håll? Ja, de ligger, jag vet inte vem som är först i gruppen, 105 grader, 10 nautiska bort. De åker ju ifrån er, alltså cold, men ni borde kunna ta ut några på vägen förbi när ni ska gå åka till Stennis. Varning, shooter befinner sig i området. Jag tror jag visuellt på de sensorerna rakt framför mig. Så om ni ser några trailing drönarna så är det antagligen jag. Så håll era Amaranth Sparrows lite kort till dess att vi är i säkert avstånd, okej? Ja, det finns ännu en drönargrupp shooter, så kör du på dina drönare. Yes, jag har dem. Box upp. Negativ Jeff. Fox 2. Squid Group och Joker, har ni koll på drönarna? Ni borde ju se dem på era datalänk. Drönargrupp i min position. Jag har avfyrat 2 robotar, inga träffar, 20 mot varpen för omtankning. Hur är det med Horus Flight? Är ni på gång tillbaka till målområdet? Horus 2 har nytt, Horus 1 håller på att landa. Behöver du vektor till drönare?
Ja, det skulle uppskattas. Vektor för date 1, ska vi se här. Nej, jag har... Jag börjar om, jag hade grejer i vägen så jag såg inte. 206, vektor 206, 85 nautisk. 206, 85, copy that. Är ungefär hur många drönare finns kvar i luften? Och har de långt kvar till målet? Första drönargruppen är...